Elfsborg startar istället Rodén på vänsterkanten här. Hult mot just den Rodén som är snabb. Loje Valgersson missar. Rodén skjuter i mål! Han skjuter i mål! Marcus Rodén! Det var bara en nödlösning. Men se så bra det blev efter att Göteborg tappar bollen. Marcus Rodén 1-0 för Elfsborg. Det är en fantastisk ride av Hult som löper in, så får han löpningar. Både Elm löper, Viktor Claesson löper och han hittar. Det där är en riktigt fin millimeterpassning som han sätter i steget på Rodén. Och sen den lilla, lilla chippen. Underbar att se. I den sjunde minuten. Åh, vad vackert det är av Marcus Rodén. Sitt andra mål den här säsongen. Och det är... absolut inte orättvist sett till... Salomonsson skjuter och nu! Nu gör Hussein mål! Lagkaptenen får gamla Ullevi att koka. Det är kvitterat. Tobias Hussein. Sen styrka, styrka, missade förra läget men är på exakt samma ställe den här gången och inget snack om att den där bollen ska i mål. Ganska bra från den här positionen tidigare. Inlägget inget vidare, men det går vägen! Pontus Fagerud! Ja, det var ju alldeles för träffligt slagen. Göteborg gör 2-1. Pontus Fagerud. Inte ens Elvegård hinner med. Nej, jag sträcker mig till att säga att det är totalt misslyckad frisback. Men jag tror att det är Robin Söder som får en liten utsida på Farnerud. Har haft en sån match. Jag tycker han har kommit rätt till det mesta. Och här är han ju på helt rätt plats. Ett tillslag. Inte ens Elvegård kan göra någonting åt den där.